Är du jämt missnöjd och asocial? Saknar du riktning och bra ideal? Är du smått knubbig men orkar ej träna? Och är du för lat för att rikedom tjäna? Har du få vänner på Facebook och Twitter? Får du ej ligga? Är själen din bitter? Vantrivs du på eller har inget jobb? Då passar du utmärkt i vår lilla mobb. Vi träffas och skyller vår smutstvätt på andra som motsatta könet och de som invandrar. Likt bortskämda småbarn vi spelar vårt spel. Det är någon annans och aldrig vårt fel. Vi ska ej förändras, vi tänker ej vackla. Här får du din gaffel för hö och din fackla. Glöm lag och ordning för mobben vet bäst. Men var på din vakt, det är din tur härnäst. God jul!